Objef 23 eller objef 30 matte 2a, objef 25 matte 2c. Stoppsträckan S av x meter för en bil som körs med hastigheten x kilometer i timmen ges av trycket som ni ser här nu. Den. Beräkna och tolka S80. Så har vi S80, alltså den åker 80 km i timmen. Så har vi 0,25 multiplicerar med 80. Adderar med 0,007 multiplicerar med 80 upphöjt till 2. Inräknaren ger mig så här. 80 multiplicerar med 0,25. Adderar med 0,007 multiplicerar med 80 i kvadrat. 64,8 meter. Den säger så här att det kräver 64,8 meter för att kunna stanna. Bilen kunna stanna under bromsningen då. Och det ingår också reaktionstid också där. Så det är ganska många, 64,8.